Riksdagsledamoten Emma Karlsson Lövdal har en övernattningslägenhet som kostar skattebetalarna 412 000 kronor den här mandatperioden. Aftonbladet kan nu avslöja att det är en bostadsrätt som hon hyr av sin make. Avgiften ligger på omkring 2 500 kronor i månaden, men eltoppen uppger att hon betalar 13 000 till sin make. På så sätt får paret ut maxersättningen på 8 600 kronor från skattebetalarna varje månad. Ja, jag vet faktiskt inte vad avgiften är. Det har du bättre koll på än vad jag har. Jag har ett andrahandskontrakt och där har vi en marknadsmässig hyra som är 13 000, det stämmer. Men har du och din hyresvärd ingen kontakt om de här frågorna? Vad avgifter är och hur mycket överhyrade tas ut? Nej, det är ju så att jag har ju ett hyreskontrakt som jag har med min man. Och då betalar jag det marknadsmässiga hyran. Hur han sen sköter det, det är ju inte mitt problem. Du sa att ni hade tillstånd för att hyra ut den här lägenheten i andra hand som du hyr. Ja. När fick ni det tillståndet? När lägenheten köptes så pratade vi med styrelsen och det var okej. Okay. Vi har pratat med styrelseordföranden. Okay. Han säger någonting helt annat. Okay. Emma Karlsson Lövdal, hon hyr ju en lägenhet av sin make där. Jag tänkte bara, finns det tillstånd för andrahandsuthyrning där? Nej, alltså precis. Nej, det gör det inte. Vi har gått tillbaka så långt vi har kunnat se, så att säga. Vi kan inte läsa alla protokoll, men ingen av de tidigare ordförande, de senaste 3-4 ordförande, har något minne ansöver att vi har på något sätt gett tillstånd. Och sen är det så att vi ger inte tillstånd muntligt, vi ger bara skriftligt. Okej, okay. Så det saknas tillstånd då för eran lägen? Ja, från oss gör de det. Men kommer ni kontakta henne här nu, eller honom då i det här fallet? Ja, det får vi göra. Ja. Det är inte okej. Vad säger du om det där? Att vi har helt olika uppfattning. Vi pratade med styrelsen i samband med att vi flyttade in. Och det är helt rätt, vi fick ett muntligt tillstånd, vi fick inget skriftligt. Men vi har fått tillstånd. Tycker du det är rimligt att skattebetalarna ska stå för det här? Det här är ju ändå inkomster eller intäkter till din familj. Jag följer det regelverket som riksdagen sagt upp och det tycker jag är viktigt att man gör. Och jag betalar en marknadsmässig hyra till min man för den här lägenheten som jag hyr, och så har vi också en viss ersättning från riksdagen. Men tycker du det är ett bra system att din familj ska kunna tjäna pengar på skattebetalarna på det här sättet? Jag följer det regelverk vi har och jag ser inte att vi tjänar några pengar, men vi löser boendet. Det är klart att ni tjänar ju massa pengar på det här. Ni tjänar ju massa pengar på det här i familjen. Ja, det är ju så att vi följer det regelverket som finns. Jag betalar en marknadsmässig hyra till min man och han sköter sen om resten. Men tycker du det är ett bra system att ni ska kunna tjäna pengar på skattebetalarna på det här sättet? Vi följer det regelverket som finns. Vi betalar det jag får ersättning från riksdagen och sen själv lägger jag till resterande. Men jag frågade bara om du tycker det är ett bra system. Du har inte svarat på frågan. Du har inte fått något svar. Är det ett bra system att du ska kunna tjäna pengar på skattebetalarna på det här sättet, du och din make? Vi följer det regelverket som finns och om man anser att regelverket är fel, då får man ändra på regelverket. Du vill inte svara på vad du tycker om systemet med andra ord? Det är inte min uppgift att titta på systemet. Det är det system vi har och jag följer det regelverket. Men vi får tacka dig. Vi sa 10 minuter, så då får vi respektera. Ja, men jag tycker inte, jag har inte fått svar på alla frågor. Det är votering i riksdagen och Emma jobbar som kvittningsperson, så vi behöver ta den nu. Så vi kommer överens om 10 minuter och det är det som har gått. Så att vi gjorde upp det innan, så det är liksom... Jag förstår bara inte varför inte ni vill svara på de där frågorna. Tack så mycket. Vi behöver röra på oss. Vi har svarat på dina frågor, vänner. Tack så mycket. Tack. Tack så mycket. Tack. Hej.